Johan Brannefalk, det är en omgång kvar av Superettan. Hur är läget för dig? Nej, vi har åkt nu 4 matcher i rad, så vi får avsluta bra, så vi har något bra med oss inför nästa säsong, känner jag. Känslan var att du gjorde en väldigt bra match senast. Hur tyckte du själv att det kändes? Första halvlek var hela laget bra, och då blir det automatiskt att man själv spelar bra också. Sen när de gör 2 snabba mål så känns det som luften går ut ur hela laget, och inklusive mig då också. Så andra halvlek är jag inte speciellt nöjd med, varken för min eller för laget. Vad är det som gör att ni ändå faller ihop så i andra halvlek efter en väldigt positiv första halvlek? Framförallt tror jag att Halmstad får mer luften och vingarna och kan spela lite mer avslappnat när de vet att de har fått hål på oss. Sen stressar vi fram lite för dåliga beslut, dåliga passningar som gör att Halmstad kan bibehålla mer boll. Och vi får springa jättemycket, blir bara trött. Och du kom till Trelleborg i somras för att få spela seniorfotboll. Hur tycker du att det här steget har varit för dig? Det är klart det är ett stort steg från U19 till seniorfotboll, men det ändå känns mer klart och bra. Känns som jag hanterar den här nivån och känns som en bra nivå att utvecklas på. Och du har varit inte riktigt given i startelvan, men varit lite ute igen. Hur har du upplevt det? Nej, det känns som jag och Robban har varierat ganska mycket på mitten bredvid Heinz. Sen har Heinz varit avstängd så jag har fått spela. När Robban varit avstängd för har jag fått spela. Så det känns som man har delat ett tredje val tillsammans med Robban. Robban har fått lite mer förtroende än mig. Nu sista matchen så spelar jag och sen får vi se det på lördag. Är du nöjd med dina insatser? Ja, det tycker jag. Det är väl vissa saker jag hade velat ändra på. Jag kan inte säga direkt nu vad det är, men över stort sett så är jag nöjd. Och du har ett utgångskontrakt i Malmö nu här. Därifrån du är utlämnad till Trelleborg. Hur ser du på framtiden? Jag vet inte. Trelleborg är klart ett vettigt alternativ för mig. Som sagt, det är en bra nivå att utvecklas på. Sen vet jag inte mycket mer. Har du haft någon diskussion om med Trelleborg eller Malmö inför kommande år? Jag har haft med båda klubbarna. Vill du avslöja något? Det kommer ut snart. Okej, så det är någonting på gång att hända liksom? Ja, det är det. Och som vi sa, det är faktiskt en match kvar också här mot Ljungskile borta. Hur tänker du inför det mötet? De har ju allt att spela för. Om jag läser tabellen rätt så ligger de näst sist. Och så är det, 2 poäng upp till nästa och sen 3 poäng upp till nästa. Och ja, som sagt, de har verkligen allt att spela för. Vi kan inte röra oss så mycket i tabellen, så det viktigaste för oss är att göra en bra prestation inför nästa säsong. Och ta med oss någonting. Det viktigaste för dem är att hålla sig kvar i Superettan, så de kommer ju kriga med livet. Så det kommer krävas väldigt mycket vilja framförallt kanske för att segra en sån match. Ja, exakt. Får vi håll på dem tror jag det kommer vara lite frustration i deras lag, att de känner att luften går ur dem också. Så kanske ett snabbt mål. Spel hitta tillbaka på samma väg som vi var för några omgångar sedan. Hur har ni annars summerat de här matcherna nu liksom, där de inte riktigt har fungerat? Vad är det som ni måste tänka på här inför sista matchen? Jag själv tror väl att det är de sista procenten när vi vet att vi har säkrat kontraktet inför nästa säsong i Superettan. Att man kanske går ner sig lite där och tar inte de sista meterna in i en duell eller något sånt. Ja, det är svårt, jag vet inte riktigt, men vi ska väl hitta upp de procenten igen och verkligen kriga för att vinna sista matchen i alla fall. Har du saknat hunger i laget, tycker du? Sista matchen har varit lite så, men det har även varit frustrerat för att det inte har gått bra. Så hungern har ju funnits där, men kanske lite efter matcherna, eller någon dag efter liksom, och kanske inte under matcherna lika mycket som vi hade önskat. Hur hungrig är du inför lördag? Jag är jättehungrig, jag vill visa att jag ska spela. Får chansen så kommer jag fortsätta att leverera så som jag tyckte jag gjort. Och det blir en sista möjlighet här nu att ta med sig något positivt in i 2017. Ja, det blir det. Ja, gör det bra nu så om jag stannar kvar i Trelleborg så kanske den matchen hänger kvar i Patriks huvud. Så får man kanske större förtroende inför nästa säsong.